Hallå allihopa, det här är Spelarkivet, noll koll. Och ska ta titt på den öppna betan utav Battlefield 1 för er som nu inte har testat. Ett spel skapat såklart av svenska DICE. Och jag fick reda på idag faktiskt att det var en öppen beta. Jag tror att den gick live, eller öppna betan öppnade igår, eller var det till och med idag. Lite osäker. Men har kört lite de tidigare Battlefield-spelen och ska väl med intresse då testa hur pass den här är. Som att den utspelas ju, om det nu är under första världskrig om jag förstått rätt. Så ja, vi kör väl på. Ska väl hålla på en halvtimme ungefär. 20-30 minuter. Så får vi se vad spelet har att erbjuda. Och det här är ju såklart inte den slutgiltiga versionen, utan det kan ju då komma ändringar och sånt sen i den slutgiltiga produkten när den väl släpps. Så då ska vi se. Ja, Battlefield 4 är precis. Ja, det var det jag ägde sedan tidigare. Coming soon. Ja, det är väl här kanske man bjuder, nere i högra hörnet är väl här man kanske bjuder in människor då. Right, multiplayer. Fastän jag gillar first person spel så är jag väl kanske inte alltid så här jätteduktig på dem. Jag är väl ungefär medel. Och det gäller ju spel som Battlefront och Overwatch och ja, Battlefield-spelen och sådär. Men DICE har ju verkligen gjort ett lyft på senare tid. Liksom, den grafiska motorn så att säga är ju fenomenal nu för tiden. Och så är de ju duktiga på både story och ja, settings, miljöer, bra action, gameplay och multiplayer. Så. Kan se vad store har. Okay. Mm. Ja, vi tar väl en quick match då. Kolla vad som händer. Om det ibland bara stanna till som det kanske nu gjorde, så är det för att jag tar en screenshot. Vill göra det samtidigt. Capture and hold the flags. Ja, nu har inte jag spelat Battlefront 4 på säkert 2 år eller någonting, så eller nu hur länge sedan det var, så vi får se hur det här går. Och jag vet ingenting om kontrollen, så jag får helt enkelt bara försöka lista ut det. Jag vet inte om det är FPSen som står uppe till höger där, ja, det borde vara. Select squad, apples, Charlie. Ska vi ta det här då? Jaha, ska vi se, UIT, squads, jag antar att man kan välja vart man ska börja. Okej, jag börjar på A-punkten då, eller? Nej. Ska vi se, som sagt, det här var ett bra tag sedan. Medic support, jag brukar ofta gilla att vara medics eller supportklasser. Ska se, vad gör de här då? Medical syringe, bandage pouch. Tripwire bomb, ammo pack. Ja, vi börjar väl som en medic då. Kan jag välja vad jag ska deploy någonstans? Jaha. Vi tar väl där då. Dubbelklickar det bara. Och ganska snabbt direkt in i spelet. Då ska vi se. We have taken objective Darth. Okej, okay. Ja, där kom de på häst också. Shit, där var Mili på F-knappen.
Där croucher, okej. Okay. Var på kontroll, jag brukar vilja ha den på allt faktiskt. You crazy bastard. Jaha, jag skjuter i ryggen till. Där ligger jag och sprattlar efter min dörr. Okej, som sagt, det tar väl lite tid att sätta sig in i den här. Kanske lika bra springa efter den här pansarvagnen här kanske. Oj, någon skjuter på mig någonstans. Det ska ni ge fan i. We have taken objective Edward. Det här verkar vara någon jäkel. Ja. Så kanske ska. C-punkten den som gäller. De har alltid varit riktigt duktiga på ljudeffekter. DICE. De är fenomenalt duktiga på det. Så det är en riktigt skön sån här närvaro-kämpet du va? Vem är som bränner mig? Just det, jag är ju fan med dig. För helvete. Ja, nu får ni inte basera mina skills på att det går till helvete hela tiden. Så. En del har en naturlig talang för såna här spel. För mig är det mer att jag måste arbeta upp talangen. Jaha. Shit. Ja, sånt här skit kan vara riktigt frustrerande. Man bara spånar och så dör man. Vänta ut i F blir klar då. Kan jag gå dit. Då ska vi se. Ja. Vi kör väl hitåt. Det var någon som behövde lite medical assistance. Vad funkar det här? Ja. Verkar inte hända någonting. Nu ska vi se. Hur healar jag mig själv? Verkar inte ens gå. Jag försöker heala honom, det går inte. Okej, hur gör jag det då? Finns det en spot-knapp då, men... Oh ja, min första kill. Kul. Och hur healar jag mig själv? Då ska vi se. Det här måste jag ta en liten span på. Shit, kan vi få... Okej. Ja, jag vill ju då se knapparna. Motherfucker.
Vad är det för skit? Jag vill ju se... Vad heter det? Helvete! Där, keybindings. Jaha, de har lagt det helt separat. Mm. Då ska vi se. Common. Ingenting om, typ hur jag healar mig själv då. Eller missar det här nu. Det är 1 triljard knappar. Select gadget. Gadget. Okay. Jag borde ju rimligtvis kunna heala mig själv. Ah, ja. Då kastar jag granat. Där laddar jag om. Q-knappen gör vad exakt? Jag har faktiskt inte en aning om... Oj, där var det. Måste vi ta tag i. Han tog en väg. Kanske dog. Jaha, okej. Okay. Det är väl som vanligt. De är hjärtan, eller vet du det? Hälsotecken ovanför, det betyder bara att de är medic såklart. Men jag vet fortfarande inte riktigt hur jag... Oj. Jag vet inte hur jag kastar en handgranat. Ja, vi kan testa ett fordon. Ska vi se. Just nu styr jag bara. Precis. Ja, det är ingen snack om saken att det är jävligt, alltså, snyggt spel och verkar flyta på väldigt bra. Ska vi se. F2. Jag ser inga människor alls. Jag vill gärna... döda någon, så att säga. Det känns lite som så här, Indiana Jones här, på något sätt. Jag vet inte hur jag markerar fiender heller, det vore ju trevligt att veta. Nu får vi testa lite knappar här, ska vi se. G-knappen, grenade kanske. Åh, där kör man. Hittar rätt. Sen skulle jag gärna vilja ha en... crouch på... eller toggle på crouchen. Oj! Damn! Jaha, där. Okej, jag såg inte. Från sidan.
Det var ett stort hål i... Ja just det kanske är så här destructible environments också. Jag vill minnas att den här var hel, men... Okej. Okay. Shit happens. Och... Oh, vad är det där för? Tåg, eller? Jag håller på att försvara B-punkten här. Kolla. Ha, fan vad häftigt. Jesus, värsta fortet på spår tänkte jag säga. Nu jäklar, de börjar skjuta på mig också. Nu ska vi se. Jag står ju lean left, trycker på höger musknapp, men det gjorde den inte så. Oops, en tank. Kanske ska vi undvika. Och vad är det här? Bara flyger stenar lite överåt. Eller bra. Kasta en handgranat ungefär som det kommer göra någon skillnad liksom. De där kanske man ska undvika. Hörru, du i kanonen, tornet här. Uff! Va? Hur fan kunde han överleva den där? Hur fan kunde han överleva det? Alltså han fick alltså tanken sköt ju rakt på honom. Och ändå bara, ja ja. Shit, vad har hänt? Snacka om det har vänt. Måste tillbaka till F-punkten här. Eller var det G som är där? Jeez. Ja, som sagt. Jag dör ju säkert 75% av tiden. Vad är det som har hänt? Hur har vi hamnat? Där finns en häst i alla fall. Kan vi ta den? Testa rida häst. Where are you? Fuck me. Nu ska vi se. Var är... Fan, är den jävla pollen någonstans? Det stod att det ska finnas en. Ah, ja, ingen häst, vad jag kunde se. Just det, kanske ska byta klass också. Får ta det nästa tillfälle. Fan, är hästjäveln? Kanske var någon som tog den då. Får jag väl förmoda då. Får se som sagt hur många kart. Var det där jäveln som tog den kanske? Kan jag skjuta honom? Får se hur många kartor och liknande sånt som det finns i början. På ett sätt så skiljer det så här en del ifrån tidigare Battlefield 4. Som allting har varit hyfsat sen moderna settings. Och nu första gången på länge så går man tillbaka då till andra världskriget och första världskriget i det här fallet. Vad skjuter du på? Sen har jag en liten mentalitet i sådana här spel att jag kör väldigt gung-ho-stilen. Att jag bara springer ut och in och trycker på. Jag gillar lite den metoden, men så dör jag fruktansvärt mycket också. Jag undrar om det finns en sniperklass. Det skulle vara trevligt på de här öppna. Öppna miljöerna. We have taken objective Freddy. Freddy, vi tar David då, eller vad är det där borta? Nu
kommer det jävla tåget igen. Ska vi se ifall han märker mig här. Där är det. Man kan väl hoppa på och hijacka tågen som jag har förstått. Coolt. Okej, men apropå ingenting, varför får de tillgång till sådana där tåg och roliga saker? Kutar vi? Oj, jag kommer dö. Det här är alldeles för öppet. Ja, punkten håller vi på att plocka. Jaha, det är train station. Okej, okay, I see. Det är kanske därför man har tillgång. Och nu gäller det då att... We have taken objective apples. Shit, jag var lite osäker på att det var någon där först. Oops. Fucking hell, som sagt. Nu ska vi prova och byta klass. Scout. Ja, vi testar scout då. Sniper! Nu kollar jag inte ens vad jag spånade någonstans. Men okej. We have lost objective apples. Bomfret, nu ska jag se. Oh, hur stabiliserar jag? Inte där, eller va? Oh no, vad är det här? Jag vet inte hur man stabiliserar. Ah, fuck. Ja, okej. Okay. Det verkar som ett intressant spel faktiskt. Flyter ju på väldigt bra faktiskt. Måste jag säga, och... det verkar ju vara liksom full av action och som det alltid är i de här spelen, och de är ju speciellt aktiva just extra mycket då precis i början av sin livslängd. Så det kanske kan vara värt att plocka upp det ifall man nu gillar FPS då, first person shooters. Så jag vet inte om det finns så mycket mer att se. Vi kan ta return till main menu och bara kolla vad det finns för annat roligt. Några andra typer av skirmish på något sätt. Jag sitter på ett GTX 970-kort och jag kunde inte se några problem alls faktiskt. Multiplayer, Conquest, det var den jag körde, Rush. Ja, finns en tendens att filmen blir alldeles för lång ifall jag ska köra den här. Men what the hell, vi testar. Kunde inte greppa riktigt hur man faktiskt healar någon. Jag stod med den här sprutan. Fast just det, jag misstolkade att ikonen, alltså för medic. Jag försökte heala medic. Jag trodde ikonen betydde att han liksom var i nöd. Att han behövde någon bandage eller liksom att jag skulle hjälpa honom. Men så var det tydligen inte. Att han typ behövde heala honom liksom. Right, okej. Scout, den här gången kör vi assault faktiskt. Okej, så man ska ta sig igenom de här. Sån här brukar jag... Ja, jag är på försvarssidan då. Turkey. Oh shit. Kanske jag ska köra. Fyra eller något.
Enemy coordinates have been sent to our artillery. Jag tror att andra sidan finns. Fuck me. Måste hålla knappen på den F4. Enemy has armed objective apples. Du va? Vi får fan röra på det, vi kommer ju dö här. Ah, det här håller inte, här kan vi inte stå. Vi blir ju bara söndermörsade. Ska vi testa en polle för en gång till då? Mörs! Åh, herregud, hur ska det gå till? Knappt att gå och styra hästen. The enemies are being halted by our artillery barrage. Då ska jag säga lite osäker på fast kan vi glömde bort. Det är automatet. Jag vet inte riktigt vad vi ska. Retreat fail. Ja, vi ska försvara det förmodligen. Eller? Enemy coordinates have been sent to our artillery. Throw dynamite charges. All right. Kablooey. Let's see, vad betyder det här då? Enemy coordinates have been sent to our artillery. Då verkar... Oj, där har vi någon jäkla. Nej, det var en polare. Oj, shit vad mycket folk var där. Just. Han tog alltså noll skada. Jag pepprade hästen full med kulor och ändå liksom hände ingenting. Det var ju... Ja, det var ju verkligt. Jag ska se vad det var, support scout. Fan, markerar man människor? Bad ställe att vara på för övrigt. Nej, fan vad jobbigt. Bomba atıyorum, başınıza dikkat edin. Dinamit kuruldu. Lan släng ut den där jävla. Tahrip cephaneleri yerleştirildi. Ah, ja. Okej, men det här ska man väl tydligen försvara då på något sätt. Så ska vi ta sig vidare 4 steg då. Då ska vi se, vi hoppar ut härifrån. Okej, men i alla fall, det här var ju en första koll på Battlefield 1. Det här är den öppna betan som sagt. Och det verkar som ett skojspel.
när jag spelade tidigare Overwatch som jag köpte då, så hade jag faktiskt riktigt roligt med det i en eller två månader. Och jag tror inte riktigt jag har lika roligt i den här typen av spel. Jag vet att jag hade spelat Battlefront till exempel, Star Wars där, under en längre period och sen spelat Overwatch och sen när jag gick tillbaka till Battlefront så störde jag mig på väldigt mycket saker. De här Battlefront och Battlefield, de är lite mer för så hardcore-spelare som ja, man måste tänka efter det, lite vad man håller på med. Man kan inte bara rusha in och det är lite mer kanske, ja, verkligt så att säga. Men sen å andra sidan så de här Overwatch och typ Team Fortress, de är lite mer så lätta spel, lite mer humor och grejer, lite mer action måste jag säga. Det var faktiskt den saken som slog mig mest, att när jag gick från Overwatch tillbaka till Battlefront, att det var så sällan, tyckte man liksom, jämfört då, man liksom ja, slogs mot människor faktiskt. Det var mest bara på distans, man sprang fram och så dog man och så liksom bara springa väldigt lång sträcka igen för att bara dö igen liksom. I Overwatch var det mer tight. Det var mer strid hela tiden. Så vi får se. Jag ska väl testa den här betan lite mer så får vi se. I alla fall, nog babblat om det här och allt möjligt skit som jag inte vet någonting om ändå. Så det här är spelarkivet Noll Koll, spelet Battlefield 1. Mitt namn är Christer och får väl som vanligt tacka för att ni hade tålamod och titta på filmen. Tack så mycket.